första LPGA-tourtävling är inledd och den första rundan är nu över. Pernilla Lindberg ligger på en delad 16:e plats efter 3 birdies och 2 bogeys. Hon gick den första rundan på ett slag under par och är 6 slag efter amerikanskan Danielle Kang som leder. Och tävlingens andra svensk, Madeleine Sagström, gick den första rundan på 2 över par. Det är en jordbrukare som... Nej, den en 640 är det som har kört Karora. Ja. Ordentligt. Stackars bortlastare. Det är helt täckt i snö. Total jävla kaos. Total kaos. Vilken jävla tur jag får den här vägen nu. Från mitt plan. Luleå hade plockat ut målvakten i samband med ett powerplay men fick inte igång något vidare powerplayspel utan det blev ganska stillastående och precis som tidigare så har man haft svårt att få till sidledsförflyttningarna på målvakten Viktor Faster för det var mycket skott utifrån. Här missade Erik Gustafsson passningen i backposition och Växjö kunde ta ut pucken och lägga den i det öppna målet. 2-0 till Växjö nu när Luleå tar ut målvakten igen då och därmed i spel 6-4. Vi har Växjö ju fortfarande Rickard Jynge på utvisningsbänken och pucken in framför.
för Victor Fast då, men slås undan ner i hörnet i Växjös zon. Jack Connelly är det som lägger upp den till Erik Gustafsson, över till Daniel Sundell på vänstersidan, ner till Ilomäki bakom Kasper Sundell, skjuter utanför och pucken studsar ner i Luleåzonen. Det är 1:10 kvar av den tredje perioden. Växjö leder med 2-0 mot Luleå på bortaplan. Och här är det mötet i Gävle, fortsatt 3-1 för Brynäs mot Oskarshamn. Det är bara 5 minuter kvar att spela om den här matchen nu. Gästerna hade läget i spel 5-4 för en stund sedan. Pucken som låg och dansade och bollade precis in till mållinjen. Videogranskning, men inget mål. Det var omöjligt att se var den var, om den låg under målvakten Ersson eller hade passerat mållinjen. Domarna valde att icke godkänna det för Oskarshamn. Och nu känns det tufft och brant vad gäller uppförsbacken för Oskarshamn, som visserligen skapar och trycker tillbaka Brynäs egentligen totalt i den sista perioden, men det kan vara en medveten strategi också. Jag tror att det är så från Brynäs, som bara ser till att hålla Oskarshamn ute i de båda sarghörnen. Sen så fort man erövrar pucken så chippar man ut den ute till icing, bara kopplar ut med god marginal i mittzonen och så får gästerna börja om igen. Det har varit en ganska bekväm kväll för målvakten Samuel Ersson, även om bortalaget skjutit 30 skott. Det är bra sett till att de inte hade speciellt mycket efter 2 spelade perioder. Brynäs har till synes god kontroll. De har 2 mål att gå på mot Oskarshamn. Det är nu bara 4 minuter kvar att spela igen. Strax tillbaka till hockeyn, men jag först ska vi säga att Frölunda har knaprat in igen mot Leksand. Det var nästan avgjort här 4-2, men 2-5. Så mycket undervisning som möjligt i skolornas lokaler med hänsyn tagen till smittorisken, och att då särskilt prioritera de svagare elevernas behov, säger Peter Fredriksson. Alla de här eleverna som vi vet har en social problematik, de kan verkligen behöva skolans stöd och möjlighet att komma till skolan också nu. Reporter Anders Wennersten. Och när det gäller gymnasieskolan som regeringen idag har besked att undervisa.
Alltså sikten nu.